Eftersom Leo är förkyld så är det jag som kaptenar idag. Segla iväg i ganska så hårda vindar förmodligen. Vår första gästflagga är hissad. Fast nu kommer en jeep. Ah! Hallå där på er. Nu har vi varit i Landskrona i ett par dagar. Det blåser som 17 nu. Nästan stadigt 30 knop. Så att vi håller på och väntar ut det här. Och kommer ta en tidig kväll. Och sen sticka mot Danmark. Tidigt imorgon bitti. Vid 4 eller något sånt där tänkte vi ge oss av. Så att vi ska käka lite rester här av makrillen som vi fångade på vägen ner. Som vi rökte. Och ja, sen tidig kväll. Vi tittar lite på tv här nu på andra YouTubers. Och ja, segla iväg i ganska så hårda vindar förmodligen. Så att vi ses på havet. Vinden var relativt stark fortfarande i cirka 20 knop. Som tur var fick vi en fantastisk halvvind och Lyra visade sig från sin bästa sida. 8-9 knop och underbar att segla fram. Då har vi kommit en liten bit på vägen i alla fall. Klockan är 8, syns jag? Eller blir det motljus? Klockan är 8. Ja, det tutar på rätt så bra här faktiskt. Maxfart har vi sett 10,6. Och vi måste snitta någonstans mellan 8 och 9 knop. Det går riktigt bra. Men nu börjar sjön komma här, så får vi se om vi får fortsätta hålla samma fart. Och vi siktar på Klintholm. Och vinden ska som sagt dö här under eftermiddagen. Men nu blåser det fortfarande bra. Så att vi njuter och autopiloten är på. Andra koppen kaffe för dagen. See you watching me when we're with our friends. It's definitely something in the air. So let's take it from there. Cause I know you want it. Afraid to let it show. And I know you need it. Why don't we let it grow, grow, grow? I think it's time we stop tipping on our toes. What's holding you back now, sugar? Cause I don't know, sure know you want it. Afraid to let it show. And I know you need it. Why don't we let it grow? Why don't we let it, why don't we let it grow, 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 grow? It grows stronger for every day. We just can't keep it away, no. Yeah. Grow, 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 grow. It grows stronger for every day. We just can't keep it away. Oh, make you move before someone takes your place. I know how you feel, but you're scared to say to my face. I sure know you want it. Afraid to let it show. And I know you need it. Nu har vinden lugnat ner sig betydligt här. Det är lite skönt också. Så att vi har skakat ut vårat rev vi hade i förseglet. Och hela storen har vi haft uppe hela tiden. Och nu gör vi kanske 7 knop ungefär. Vi kan se de här vita klipporna på Mön. Så att det är en riktigt trevlig tur faktiskt.
och lämnat Sverige. Nu är det utomlands som gäller här framöver. Vi närmar oss med stormsteg. Jag tänkte vi ska laga lite lunch så att vi får i oss någonting här innan vi kommer fram. Vi har fortfarande 2 timmar kvar. Så att det är bara att sätta igång och koka lite pastavatten tror jag. Steven, som nu för Morrissey, sätter direkt igång med att de rekryterar Johnnys gamla klasskompis. Första gästflagga är hissad. Fast nu kommer en jeep. Framme i Klintholm. Skönt. Eller Klinthavn kanske det heter. På Mön i alla fall. Det gick ju supersmidigt idag. Trots att den varnade för mycket vind ju. Ja men prognosen följdes. Men sen precis när vi kom runt hörnet här så började det blåsa på rätt så rejält. Och motvind och motsjö. Så det var lite sisådär men allting gick fint. Nu har vi lagt oss lite halvfullt här vid där det står kommersiell brygga. Så vi hoppas att vi inte blir bortkörda för det är smockfullt inne i hamnen. Så att vi får se vad som händer här. Vi tänkte ta en liten promenad nu. Ja, käka lite middag så får vi se vad som händer sen. Det ska inte blåsa så mycket så det kanske antingen får vi ligga kvar eller hitta på någonting annat. Vi ser! Vi håller på och förbereder för att lämna Klintholm nu. Vi blev kvar här en extra dag. Dels för att det har varit ingen vind i princip. Och dels för att Leo blev dyngförkyld. Så att han fick en dag att vila upp sig. Men nu sitter jag här och håller på och ska ladda upp. Vad blir det nu? Förra veckans avsnitt åt er. Och sen så tänkte vi att vi sticker ut. Det blir en längre tripp idag. Nu kommer inte jag ihåg vad hamnen hette vi skulle till. Men det är ungefär 80 distans. Jag återkommer med vad hamnen heter alldeles strax. Då har vi fått ut seglarna här. Det blåser nästan ingenting men det ska komma vind så vi är tålmodiga. Ja, eftersom Leo är förkyld så är det jag som kaptenar idag. Så jag har sagt åt honom att han ska sitta i skuggan och vila. Men ja, som ni hör här så det är lite svårt att få honom att låta mig kaptena. Men det kommer kanske lite senare. Ja, det kan jag göra faktiskt. Ska du sätta dig och vila nu då? Du är bra på jättemånga saker. Men vila är du inte så bra på.
something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, Se vinden där borta. Vi behöver bara ta oss 50 meter till så har vi vind. easy on our tiptoes. Nu har vi 2 knop. 200% ökning. Nu kommer vinden. 4,5 knop. Och vi ser ett till litet vindsträck eller vad man ska säga. Så att det kommer mer vind. Nu är det bara att öka. Allt under mitt befäl. Ja, men nu bränner vi ju på här i 7-8 knop på en jättefin halvvind. Och det var ju typ bleke igår så att ingen sjö att tala om heller. Kanonsegling idag. Och i den här takten så tar det oss 10-11 timmar kanske. Men vi får väl se om vi lyckas hålla den här farten hela vägen. Men riktigt fin segling. Hoy pienso en qué pasó. Till slut fick jag Leo att äntligen vila lite grann. Och jag tog över rodret på riktigt. Que pasé en aquel bus. No entiendo bien por qué mi abuelo distraído se bajó sin mí. Yo seguí. Acapulco no era un lugar para una niña de mi edad. Con solo 4 años enfrenté la soledad. Del bus te vi pasar y la calle caminar. Y a pesar del miedo que me dio, no pude ni llorar. Eres la niña perdida. Nu dog det fullkomligt här. Blåser 2 knop och vi gör 1,5. Så här tidigt skulle det inte dö. Hoppas att det kommer tillbaka här strax. Den går in lite där uppe. Vinden kom tillbaka nästan direkt, så det var skönt. Jag tror inte vi körde motor mer än... Oj, vänta, här är fokus där.
Bättre fokus. Jag tror vi körde motor i 20 minuter max, en halvtimme kanske. Tyvärr då så vred ju vinden. Så att vi ligger på en kryss nu, vilket är lite störigt. Men det ska vrida. Så vi håller tummarna att vi får ett medvrid här. Så att vi kommer fram någon gång. Som det ser ut nu så är vi framme vid 2 någonting i natt. Vilket är egentligen ganska dåligt, för det är då det är som mörkast. Men det löser sig säkert. Men nu tänkte jag laga lite tortellini. Med massor med ost. För vi är hungriga. Vill du ha en färdigsform? Citron. Använder jag till allt. Så det jag har gjort nu är alltså att blanda ihop lite crème fraîche med cream cheese, citron, salt och peppar och väldigt mycket parmesan. Det blir väldigt, väldigt gott. Och sen så kokar jag tortellinen, den behöver vi bara koka i typ 2 minuter, vilket är väldigt skönt. Man slipper stå här nere och laga mat så länge. Och så slänger jag i lite spenat tillsammans med tortellinin. Vi får något grönt i oss också. Och sen blanda alltihopa i en stor hög av kärlek. Kommer det bli jättegott? Alltså en sån fin solnedgång. Så magiskt. Nu har vi börjat liksom vänja oss lite vid att vi är ute och seglar igen. Det känns jätteskönt, jättekul. Helt sjukt att vi har kommit iväg på vårt äventyr. Ja, det går väldigt långsamt här. Det ska komma mer vind. Så att vi fortsätter vara tålmodiga. Det ska komma mer vind från rätt vinkel. Men just nu är det fortfarande lite vind i fel vinkel. Men ja, vi ses lite senare efter mörkrets infall, tänker jag. Och precis enligt prognosen så fick vi vårt medrid vid småtimmarna och vi nådde Bagenkop strax innan soluppgången. När vi kom fram var hamnen full så vi fick snällt ankra utanför ett par timmar och få oss lite välförtjänt sömn. Tack för att du har tittat! I nästa vecka så tar vi oss an Kielkanalen med lite tips för en lyckad resa, då vi provar både rätt och fel sätt. Det vill du inte missa!